Nu följer Nyhetshelgen med Ingrid och Maria. Hejsan allesammans, varmt och hjärtligt välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Nyhetshelgen. Idag med nummer 210. Jag heter Maria Selander, med mig som vanligt min kära vän och kollega Ingrid Karlqvist. Hallå Maria, nu börjar det bli lite semesterfeeling, eller hur? Ja. Jag ska säga det redan nu att vi har bestämt att på torsdag så gör vi ju nyhetsveckan och sen tänker vi ta 3 veckors semester för vi måste faktiskt vara lite lediga. Ja, så är det. Vi går på våra hörntänder just nu, men vi återkommer med lite närmare besked om upplägget här kring semestern. Det kanske är så att vi kan förbereda någon god sak åt er som ni kan roa er med under tiden vi är lediga. Idag, Ingrid, så har vi huvudrubriken demoniska krafter. Det låter något, är du? Ja, och det är ju, alltså demoniska krafter utgår ju från djävulen. Och nu är det ju så att alla människor först har inte förstått att både Gud och djävulen finns. En del tror att bara Gud finns, en del tror att bara djävulen finns och en del tror inte på någon av dem. Men du och jag, vi är helt övertygade om att såväl Gud som djävulen finns. Och djävulen är på oss människor hela tiden för att försöka få oss att komma över på den dåliga sidan. Och just nu så är det... Det är inte vi som hittar på detta, utan det är alltså en man som har skrivit en artikel, KG Larsson heter han, som har skrivit en artikel om detta i Världen idag, om att det är demoniska krafter bakom gängvåldet. Absolut, det är min fasta övertygelse att så är fallet, och även för er stenhårda ateister så kan man ju säga det metaforiskt om man vill. Det är, handlar hur som helst om stor och gigantisk ondska. Nu är det också så här, Ingrid, att Sölvesborg är ju en kommun som de som röstar på SD är mycket väl bekanta med, brukar kallas för SDs skyltfönster, och det var det ända fram till senaste valet då det begicks en kupp, kan man säga. Ja, och det berättade vi ganska mycket om när Moderaterna helt plötsligt bytte sida och gick ihop med sossarna, därför att om de hade fortsatt samarbeta med SD så hade de inte fått ett avlönat kommunalråd, men det bjöd sossarna gärna på. Men nu har Louise Eriksson och hennes team där i Sölvesborg tagit initiativ till en folkomröstning, och vi kommer till vad det är för någonting, vad de ska folkomrösta om. Absolut. Och så ska vi prata om Strömmer versus Magda. Det är ju Gunnar Strömmer, justitieministern, och allas vår arga Andersson som är en liten fade just nu. Ja, alltså det här med Botkyrka, ABF och sossarna där, det är en gåva som aldrig slutar ge. Alltså, det kommer fram nya avslöjanden hela tiden. Och nu, detta senaste nu ledde till att Gunnar Strömmer skrev på Facebook att nu var det dags för Magda att städa upp i sitt parti. Here, here. Idag, Ingrid, så är det måndagen den 19 juni 2023. Och vi har ett litet kommersiellt budskap att bibringa tittare och lyssnare, och det är som vanligt från våra kära vänner på aroniabutiken.se. Och ska vi ta och börja det här blocket med en nyinspelad reklamfilm som vi har gjort med dig, starring Ingrid. Ja, du är också med. Vi kollar.
Det kommunala vattnet i Sverige är inte längre vad det en gång varit. De senaste åren har flera larm kommit om bland annat läkemedelsrester, tungmetaller och andra kemikalier i vattnet. Aronia-butikens vattenfilter InstaPure har en patenterad utbytbar filterinsats som innehåller bland annat kokosbaserat aktivt kol. Det filtrerar effektivt bly, klor, mikroorganismer, bekämpningsmedel och många andra skadliga ämnen. Filtret är enkelt att montera och använda. Vrid på spärren för att filtrera, vrid tillbaka när du till exempel ska diska eller tvätta händerna. För en familj på 4 personer varar filterinsatsen cirka 3 månader, sen köper man ett utbytesfilter för en billig peng. Det är först när man smakat det filtrerade vattnet som man förstår vilken himmelsvid skillnad det är. När man väl har börjat rena sitt vatten så vill man inte gå tillbaka. En glad, läskande sommar önskar aroniabutiken.se. Alltså shit, så. Där satt vi på din fina, vad ska vi kalla det, inte trädgården där precis, det är ju ditt trädäck, ert. Mm. Ja, mitt trädäck. Ja, nej, vi kan inget särskilt. Mitt blomsterdäck kanske vi kan. Ja, just det. Du har så fina blommor. Ja. Ja, och då är det så här, Ingrid, att Aronia-butiken, de har ju inte bara aronia, de har ju en massa andra saker, vitaminer, choklad, tandkräm och givetvis det här vattenfiltret som vi visar här. Och vi... Det har ni ju alla fattat, vi är väldigt förtjusta i det här vattenfiltret. Det får vattnet att smaka extremt mycket bättre. Och just nu så har de faktiskt sänkt pris på vattenfilter och även på vissa vitaminer, Ingrid. Ja, och jag menar, precis som du säger i filmen där, så är det ju så här att det är inte förrän man har börjat rena vattnet som man märker. Ja, för att, alltså, det kan vara så att man är så van vid att det är en viss bismak i vattnet som man inte tänker på det. Men när man väl har börjat rena vattnet så vill man absolut inte dricka det ofiltrerade vattnet. Då tycker man det smakar jätteäckligt. Gå in på aroniabutiken.se, kära vänner, och botanisera bland deras många fina produkter. Ja. Nu du, så ska vi komma med en liten rättelse. Det var ju nämligen så att du fick för dig i senaste podden att politiker ska kunna någonting om det område som de har ansvar för, men så är det ju inte. Nej, jag påstod nämligen att Per Bolund, Miljöpartiets avgående språkrör, är ekonom. Men det är han ju inte alls, så många av er lyssnare och tittare uppmärksammade oss på. Han är biolog. Och jag tror att anledningen till att jag hade fått för mig att han är ekonom, det var ju just att den första ministerposten han hade var ju som finansmarknadsminister under Magdalena Andersson, som då var finansminister. Så jag, på något sätt tog jag för givet att det han jobbade ju med ekonomifrågor där, finansfrågor, det är klart han var ekonom, och han har ju också den lite torra ekonomutstrålningen, man säger så. Men det är det inte, han är biolog. Ja, så fick vi rätt på det, ja. Men det var lite komiskt just när vi kom på att grejen var här att du tog för givet att ja, han kunde någonting om det i området, men det är ju inte alls det systemet vi har i Sverige, att man ska kunna någonting i sak. Okej, okay. Då var det ju det här med rättegången, den inställda, så att säga, torsdags. Torsdags. Vi pratade ju lite om det i fredags och sa att det var ett Västgöta klimax av rang. Den andra sidan, Anton Saar och hans försvarare, de ville inte ha huvudförhandling samma dag, utan nu kommer det bli huvudförhandling i, de kommer att ge oss ett datum i augusti någon gång, och så får vi se när det, om det blir under hösten eller när det kan bli då. Men samma dag som du och jag spelade in på, det vill säga i fredags, under tiden vi satt och spelade in, så vi såg inte det förrän allting var färdigt, så dyker det upp världens skummaste artikel i Sydsvenskan, och du och jag sitter som fågelholkar och bara fattar ingenting. Vad är det här? Ja, vad är det här, Ingrid? Kan du sammanfatta vad den här fullständigt stoliga artikeln, vad den handlar om? Det var två journalister på plats, och det var Sydsvenskans Kenan Habul, som ju är
nyhetsreporter, krimreporter eller något sånt. Och så var det en kvinna som satt bredvid honom. Och du och jag kände inte igen henne, vi hade ingen aning om vem det var. Och de satt och pratade hela tiden. Och även innan målet ropades på så såg vi att hon stod i sällskap med Anton Sauer och hans ombud. Så vi var väldigt, liksom, är hon journalist? Är hon från SVT? De hade ju någon kvinnlig reporter som gjorde något inslag med Sauer. Vi fattade inte alls vem hon var. Och sen jag tycker för givet att hon ingick i hans försvarsteam på något sätt, för att det såg så ut eftersom de fraterniserade väldigt ivrigt med varandra. Och då är det då så här att hon har skrivit en artikel som den har rubriken. Lotta Wendel heter hon, om jag nu inte sa det. Ingrid Carlqvist vill inte kallas för nazist. Det mesta talar för att hon förlorar i rätten. Ingressen. Ingrid Carlqvist har stämt en centerpartist som kallat henne nazist. I torsdags inleddes förhandlingen i tingsrätten. Det hela kan bli dyrt för Carlqvist, skriver Lotta Wendel som var på plats i rätten. Och då, och vi började säga, vem, jaha, det måste vara hon som satt och pratade med Kenan. Men hon är alltså inte journalist, men hon är jurist. Tydligen vid Malmö universitet. De presenterar henne så ska jag säga. Lotta Wendel, jurist, doktor i hälsa och samhälle och skribent på kultursidan. Och det är många som skriver på kultursidan som inte har någon journalistutbildning. Men att de publicerar en artikel så full av lögner och påhitt och värdeomdömen. Alltså det finns inte tillstymmelse till försök att vara objektiv. Nej, okay. Och det måste det man faktiskt inte vara på kultursidan. Men det här är så, alltså, och får jag säga detta innan vi läser lite mer av artikeln, att när vi satt och väntade på att målet skulle liksom ropas på, då kom Kenan fram och frågade mig, du, skulle inte liksom, alltså Christian Petersson var här? Nej, sa jag. Här får inte det då? Nej, jag ansåg inte att det var nödvändigt, svar jag. Ja, nej, okej. Okay. Och så går han ju bort till henne. Och sen, så ett tema i artikeln är att jag var så ensam, Maria, och jag fattade ju ingenting. Och allting går åt skogen för mig. Ja, du är högerextrem och Anton Sauer har kallat dig nazist på Twitter. Bla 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 och väldigt mycket om Christian. De verkar väldigt insnärade på Christian överhuvudtaget, så här, va? Och sen så skriver hon då om målet mot Mattias Våg som förtalsombudsmannen förlorade i första instans, alltså i tingsrätten. Det ska ju överklagas till hovrätten. Den 9 juni ogillade Stockholms tingsrätt en stämning om förtal och fastslog att det inte är olagligt inom ramen för en offentlig debatt att påstå att någon är nazist. Denna bedömning har stöd också i andra rättsfall. Den fria debatten är så viktig i ett demokratiskt samhälle att vi alla kan få stå ut med att kallas både det ena och det andra, alldeles oavsett om det som påstås är sant eller inte. Och nu kommer det här. Jag behöver komma in. Ja. Ja. Ja, alltså för det första, va? Det är ju så att alltså förtalsombudsmannen har ju vunnit flera mål. Och ja, just den här personen som är ex-nazist. Sen finns det ju de som vad heter hon, Evelina Hane, som kallades för nazistisk hemmafru. Som inte alls har något nazistförflutet. Men den här personen som förlorade mot Mattias Våg, han har alltså vunnit mot två andra personer som har kallat honom nazist, fast han då är ex-nazist, men han har ju mer nazistkopplingar än vad någon av oss andra har, liksom. Men det tar hon inte, utan nej, hon påstår att den bedömning som Stockholms tingsrätt gjorde just när det gäller Mattias Våg, den har stöd i andra rättsfall. Ja, det kanske den har, men inte i den här som förtalsombudsmannen har drivit, där de har ju vunnit betydligt fler. Ja. Och nu kommer det här då, hennes totalt vilda spekulationer och antaganden. Beslutet i Stockholms tingsrätt tycks ha minskat kampviljan. Förhandlingen i Stockholm var ett mycket välbesökt spektakel där åhörare filmas och ansattes av förtalsombudsmannen och hans vänner. I och utanför rättssalen i Malmö är det mycket glest på besökare.
Då var det alltså, och det hela resonemanget, alla de här Loan och alla sådana dumhuvuden hoppar ju på detta på Twitter, att det här på något sätt att Christian inte var där och att jag var den enda som var med dig. Att det skulle ha liksom varit symptom på minskad kampvilja, det hakade de på hej vilt. Och utan att kontrollera sanningshalten i detta, och du, som sagt, det hade kunnat kontrolleras hur lätt som helst genom att hon bara gick. Hon kunde också gått fram till dig som Kenan gjorde och frågat varför är inte Christian här? Men det gjorde Ja, hon ju inte. nej, det gjorde hon inte. Och jag menar, kommer ni ihåg att, inte just hon, men alla andra journalister som bevakade Mattias Våg-förhandlingen tyckte att det var något alldeles fruktansvärt att att Christian och Roger Sahlström och vilka det nu var jagade Mattias Våg. Hon kallade det för ett spektakel, men det är ändå på något sätt, det var ju bättre. Det var ju, där var det ju mera, men jag har ju inga vänner alls ju. Och som om jag, nu kan ju inte du bekräfta om jag lät som en ynklig stackare eller inte i rättssalen eftersom du satt utanför. Men Maria, jag darrade inte på rösten en enda gång. Jag kände mig inte alls ensam och utsatt. Jag visste mycket väl vad jag skulle säga och jag sa det också. Ja, och då är det det här med småmål, förenklat tvistemålsförfarande som hon kommer in på, som är liksom ja, hela ramen för alla de här stämningarna som förtalsombudsmannen driver. Och ja, hon pratar lite om hur det förfarandet kom till och så vidare, och att man skulle undvika onödiga advokatkostnader. Samtidigt som det var jättekonstigt att du inte hade en advokat med dig, fastän det var ett förenklat tvistemål. Men så skriver hon så här. Det är oklart om Erik Karlqvist har använt sin timme juridisk rådgivning. Varken något ombud eller förtalsombudsmannen själv syns till vid tingsrätten. Rättsläget får sägas vara klarlagt. Det mesta talar för att Karlqvist kommer att förlora saken. Hon tackade trots detta nej till erbjudandet om en förlikning som innebar att vardera parter skulle stå för sina kostnader. Vid förberedelsen meddelade också Anton Zahr att han inte medger det förenklade förfarandet, vilket kan innebära att rättegångskostnaderna inte begränsas så som gäller för småmål. Jag ska bara läsa nästa utgång här också. Det hela kan bli dyrt för Karlqvist alltså, när huvudförhandlingen kommer att hållas i höst. Frågan är om hon riktigt förstått detta. Att hon är ensam i tingsrätten kan inte förstås på annat sätt än att kampanjmakaren själv har insett att strategin att använda domstolarna för att tysta politiska motståndare är meningslös. Ja, Och, alltså det jag får här, nästan hjärtklappning igen här ja. alltså. Men för det första, alltså hon använder så förklenande ord om mig. Alltså att alla som läser den här och inte har en aning om vem jag är, de flesta människor har faktiskt ingen aning om vem jag är, tror ju då att jag är någon liten dum stackare som har lurats av förtalsombudsmannen och sen har han svikit mig och inte kommit dit och jag har inte ens använt någon timme för en juridisk rådgivning. Jag satt där och var helt förtvivlad och jag fattar inte ens att nu kan det bli så att det inte blir ett förenklat tvistemål utan ett ordinärt tvistemål där det då är så att den förlorande parten ofta får betala motståndarens rättegångskostnader. Det är det hon menar att det kan bli dyrt för mig. Men när jag läste detta så tänkte jag, och så blev jag tillfälligt döv där i rättssalen. Ja, för jag hörde nämligen inte Anton Sauer eller hans ombud säga att de motsätter sig att detta mål ska ske som ett förenklat tvistemål. Där det är så att jag kan få skadeståndet och så kan jag få betalt för de 900 kronorna som stämningen kostade. Och om jag skulle förlora så är det frågan om någon tusenlapp som jag i värsta fall kan betala. Men i ett ordinärt tvistemål kan det ju handla om tiotusentals kronor. Och då tänkte jag så här, och jag frågade dig, nej du kunde ju inte veta för du var ju inte där. Nej men Nej. alltså, nej men det är väl klart Maria, om de hade sagt det så hade jag ju hört det. Och domaren var ju så liksom noggrann hela tiden med att, jaha vad säger du om det här ringen när de hade sagt någonting. Det är klart att hon inte skulle ha antecknat att han vill att detta ska bli ett ordinärt tvistemål utan att fråga mig, jaha hur ställer du dig till det? Så jag tänkte, nej hon ljuger rakt ut.
Hon ljuger rakt ut, men jag var ju tvungen att kontrollera detta så att det inte var jag som hade drabbats av någon tillfällig dövhet under den sista minuten i förhandlingen. Så jag mejlade idag på morgonen till Malmö tingsrätt och frågade att jag var där då i torsdags och dömer min förvåning när jag läser i den här Sydsvenskan artikeln att han har begärt att det ska bli ett ordinärt tvistemål. Och jag måste få veta, stämmer detta? Eller jag ringde rättare sagt, slår det mig nu, för att jag pratade ju med någon kvinna där som var den som hade skickat ut förhandlingsdatum och så till oss. Och då sa hon att ja, men det har inte skrivits något protokoll än så jag vet inte, men om du mejlar så ska du få ett svar. Så då mejlade jag. Och bara några minuter här innan vi skulle börja spela in så fick jag ett svar och står där då, Maria. Jeanette Dryhim, domstolshandläggare på avdelning 4 i Malmö tingsrätt, skriver: hej, tingsrätten har inte uppfattat att Saab begärt att målet ska hanteras som ett ordinärt tvistemål. Med vänlig hälsning. Hoppsan. Men vänta nu, jag läste precis i Sydsvenskan att vid förberedelsen meddelade också Anton Saar att han inte medger det förenklade förfarandet. News. De försöker gasljusa dig och de försöker skrämma dig. Det blir så tydligt med detta. Det här träsket, Ingrid, är värre än varken du, eller vare sig du eller jag kunde ana. Och vi var rätt så, hade inga högre tankar om de här människorna redan innan. Men det här tar någon slags pris. Ja, det gör det. Alltså det. Och det är precis vad hon gör. Hon försöker skrämma mig till att ta tillbaka. Och liksom så här, trots att hon kan förlora massa pengar på detta, så vägrade hon gå med på förlikningserbjudandet. Förlikningserbjudandet var att vi lägger ner allt sammans. Hallå, varför skulle jag stämma dig om jag sen bara så här, vi skiter i det. Det är så dumt alltsammans. Men du har ju pratat med en person som läste den här artikeln utan att veta vad det var som egentligen hände. Och han hade väl fått uppfattningen att det här var kört för mig nu? Nej, det vet jag inte. Jag tror att de personer jag har pratat med om den här artikeln känner sig mest, ställer sig väldigt frågande inför många formuleringar i artikeln och undrar, alltså är väldigt perplexa och förstår inte riktigt innehållet och hur detta skulle ha kunnat gå till. Och det var många som skrev till henne på Twitter också att, men vänta, den ena sidan kan väl inte bara bestämma det liksom, och hur, och då, ja, och då svarade hon att ja, nej, det kan de ju inte, det är ju domstolen som får ta ställning till det. Det var kanske dumt att jag inte förklarade det. Du har inte förklarat någonting. Det här är en partsinlaga som ska liksom stärka moralen hos Team Sauer och få alla andra att tänka, uff, den där Erin Karlqvist, hon är verkligen en nazist. Och dessutom är hon dum i huvudet. Hon stämmer någon fattigt klart att hon kommer att förlora och betala massor med pengar. Ja, och nej, jag undrar om inte Anton Sauer var inne i hennes tråd också. Och han sa ju inte, så vitt jag såg, nej, där har du fel, jag sa inte det. Och jag undrar så här, Maria, var hon överhuvudtaget fått det ifrån? Det sades ju inte, det har vi tingsrättens ord på. Nej, de har inte uppfattat att han har sagt det. Jag har inte uppfattat det. Hon är då den enda som har uppfattat att han har sagt det. Hur har detta gått till? Min spekulation är att, som du säger, vi trodde att hon ingick i hans försvarsteam. Och hon är ju som sagt jurist, det visste vi inte då. Men... Och hon har nog sagt så här, gör så här, skräv att det inte ska bli förenklat tvistemål utan ett ordinärt tvistemål, så kan hon råka på massor med pengar och då kommer hon att dra tillbaka det. Och sen är hon så övertygad om att de ska lyda hennes råd att hon på något sätt i sitt huvud inbillar sig att de har gjort det. Nu menar, det är inte så att de inte kan göra det nu, de kan ju absolut skicka in det, men det ska de inte tro att de bara kan vinna, därför att jag fick ju från Christian Petersson ett mål i Stockholm där någon som var stämd av den här Nicka Linial och vad han heter, Bianca Meyer var stämd, hon krävde, hon har också ett ombud, så att de vill ju gärna få till det här till ett ordinärt och försöka vinna och sen slippa betala sina egna advokatkostnader. Hon begärde att det skulle flyttas till som ett ordinärt tvistemål. Och då sa Stockholms tingsrätt, nej, det blir ingenting med. Det är väldigt konstigt, vi måste släppa detta nu strax, Ingrid, och gå vidare. Men det är väldigt konstigt, hon satt ju med inne i salen, så hon hörde ju också, precis som du, vad som sades. Ja.
Så den förklaringen håller inte riktigt heller. Det är något väldigt oerhört märkligt med allt detta. Vi får se, men hur som helst, det var ju bra att du inte är så totalt virrig i huvudet att du har sagt saker som du helt har blockerat ut, för att du blev helt gasljusad där ett tag och bara kände hjälp, har du fört världens diskussion här om förenkla, om liksom omvandla målet som jag har blivit spontant döv och inte hört. Men så var det Jo, inte. men, Så jo, att, men, nej, men alltså, egentligen så tvivlade jag ju inte på att jag hade hört rätt. Det är ju bara det att man har svårt att föreställa sig att en människa kan vara så fruktansvärt skamlös fräck som den här Lotta Wendel och bara tokljuga rakt igenom artikeln. Usch och fy! Går vi vidare till folkomröstningen i Sölvesborg. Det var ju ganska mycket invändningar och ilska efter valet, senaste valet, just för att Moderaterna begick den här kuppen och hoppade i sängen med sossarna. Och liksom det enda synbara, ja då de sa sådär officiellt eller allmänt, vad heter det, offentligt, att det handlade om att Louise Eriksson var så himla omöjlig att ha att göra med. Och en massa andra sådana grejer. Men det framgick ju ganska snabbt att det handlade om var att de vill ha en kommunal röstpost och pengar, helt enkelt. Och nu, jag vet inte exakt när de inledde insamlingen, men det var väl, kan det vara 2-3 månader sedan, någonting? Ja, någon månad eller så. Ja, då började oppositionspartierna KD, SD och Medborgerlig Samling en namninsamling mot de här ohemula lönerna som kommunalråden vill tillskansa sig. Och det gick Ja, ganska bra med den här. de har redan gett sig dessa höga arvoden. Det är alltså inte bara det att det blev två kommunalråd istället för ett, utan de har dessutom chockhöjt arvodena. Och det är det folkomröstningen ska, de kan ju inte ändra på valresultatet. Men tanken är att sölvesborgarna ska få rösta. Tycker vi det är okej att politikerna hanterar våra skattepengar på det här sättet bara för att roffa åt sig själva? Och då är det, de ville då precis tvinga fram en folkomröstning om detta, och den här vad heter det, namninsamlingskampanjen gick väldigt bra. Men vad händer då när det väl allting är i box och Louise Eriksson jublar? Ja, nu blir det folkomröstning. Alla namn är insamlade. Vad händer då? Jo, då går det här SOM-styret ut och säger att nja, alla som har skrivit sin adress, sitt namn och adress och personnummer, har de inte uppe sitt postnummer, då ska dessa underskrifter ogiltigförklaras. Och detta trick fick de tydligen ifrån Örebro. Det var ju Marcus Allard höll på med någon folkomröstning där. Och den försökte de obstruera till varje pris, bland annat genom att påstå att det måste finnas postnummer, annars godkänner man inte de som inte hade postnummer. Men de förlorade det. Det var ju olagligt. Men Louise, hon menar ju då att nu ska de då, eller de stod i helgen här på Järnvägsgatan, och för att de som har skrivit under skulle komma dit och även då skriva in sitt postnummer, om det är nu liksom, ja, de som inte hade gjort det. Ja. Ja, nej, alltså det skamlöst försöker att sabotera det hela. Men ska vi höra vad Louise själv säger i en intervju med Riks? Ja, det gör vi. Så, politikerna försöker underkänna ert folkinitiativ. Vad har du att säga om det? Vi mejlade ju för nästan en månad sedan till kommunen, för vi hade ju en farhåga om att det skulle bli så här. Där vi då utkrävde en officiell tolkning av kommunen, av lagen. För att man inte efterhand skulle kunna börja hitta på saker. Och det här svaret har ju dröjt nästan en månad nu. Nu är det ju en månad kvar tills kampanjens tid är slut. Och då kommer det här svaret likna lite Örebros tolkning på postnummer som man faktiskt sen ändrade sig på där. Men det här vill man upprepa det i Sölvesborg. Jag tror inte det skulle hålla rättsligt vid en överklagan, men vi har ju inget annat val nu än att uppsöka hundratals undertecknare på nytt i deras hem och be dem att skriva om underskriften på nytt.
Så ja, jag, det är klart, jag tror absolut att vi kommer lyckas med det, men det blir ju ett mer jobb såklart. Ja, beskedet kom ju under fredagen att man nu krävde postnummer för de här namnunderskrifterna. Hur stort bakslag är det för er? Vi har ju lite marginal, det har vi ju utöver de här 1400. Men samtidigt så, om man ska vara så pass kreativ att man ska hitta på att kommuninvånare ska skriva sina postnummer när det bara är kommuninvånare som kan underteckna en giltig underskrift, då kommer man säkert hitta på nya kreativa saker. Kanske inte könstillhörighet eller allergier, men man vet ju aldrig. Det kan ju vara allt möjligt här. Så vi vill ju ha så mycket marginal det går när vi lämnar in underskrifterna, för att det inte ska bli massa godtyckliga ogiltighetsförklaranden liksom. Men ska man hålla på det här viset, då kommer vi nog få se en överklagande process, för att då har man nog ingen gräns för vad man kommer liksom sätta för krav för att underskrifterna ska vara godkända. Och hur har reaktionerna sett ut från allmänheten hittills efter det här beskedet? Nej, många tror ju inte att det är sant. Nu kommer ju det här sent igår, men de som har hört av sig hittills, alltså det är ju, det är ju en parodi på ett styre som använder sin makt som man har kuppat till sig för övrigt, missbrukar den i rädsla att, för folket, i rädsla för att folket ska få säga vad man tycker om de här arvorden när man höjde sig själv för folkets pengar. Det är ju fullständigt absurt. En del av mig trodde ju att man inte skulle våga göra så här, för det är ju politiskt självmord. Det blir ju så, folks ögon. Vad är det man sysslar med egentligen? Här har ju folk tagit sig från sina hem till platser där man har kunnat underteckna, lagt sin tid på att faktiskt skriva namn, fullständiga personnummer, vilken gata man bor på, undertecknande och liknande. Och sen ska deras underskrifter ogiltigt förklaras. Det är klart att det sticker i ögonen. Jag tänker avslutningsvis, tror du styret är rädda eller bekymrade över att Sölvesborgsborna ska få säga till om ifall man vill att deras skattepengar ska gå till chockhöjda politikerlöner? Det är ju alldeles uppenbart. Man vill ju till varje pris undvika en sån här folkomröstning. För att jag tror att de är lika säkra som vi är om vad utfallet kommer att bli. Det här är ju inte förvaltningens bedömning eller råd till styret, utan det är styrets besked till förvaltningen om att detta kommer vi kräva när det kommer upp i fullmäktige. Så det är helt och hållet det politiska styret, och jag skulle säga att det är oerhört demokratiskt tveksamt, och det är ju ett sabotage. Sabotageförsök, Ingrid, som sagt var, de verkar totalt galna, och framförallt den här moderatkvinnan, vad hon nu heter. Kit Mortensen heter hon väl? Kit Mortensen, just det. Mm. Ja. Fortsättning följer. Ja, får jag bara fråga så här. Du som har lite Blekinge bakgrund, säger de verkligen om sig själva Sölvesborgs bor? Jag menar, i Helsingborg bor det helsingborgare, i Göteborg bor det göteborgare. Bor det verkligen inte sölvesborgare i Sölvesborg? Skulle jag tro. Ja, så varför säger både hon och han Sölvesborgs bor? Ja, nej, men Louise är ju inte därifrån från början. Nej, och det är ju inte han heller. Men hon har ju bott där så länge. Av respekt för sina väljare borde hon veta vad de kallar. Men jag vet inte säkert. Nej. Vi går vidare till det här med städa upp. Magda, om du snabbt ska sammanfatta den senaste utvecklingen i Botkyrka-gate, det är ju värre än den värsta docusåpa. You can't make this shit up. Nej, det här är ju riktig maffiaverksamhet. Och det är ju då Oisin Cantwell som ju var den som först avslöjade den här Botkyrka-skandalen. Och han har ju då goda kontakter där nu, så han får ju veta en det ena och en det andra. Och det senaste var i helgen här då, eller i helgen, fredag och lördag. Han har skrivit 2 artiklar, och det handlar om att han skriver så här: i ett larm till Socialdemokraternas ledning hävdar 10 politiker i Botkyrka att svåra missförhållanden råder i arbetarkommunen. De vittnar om utpressning, repressalier och försök att skriva om regler för att kunna ge ABF nya miljoner. Ni vet, allt det här handlade ju om att i Botkyrka, som styrs av sossar, så har
ABF blivit en del i gängkriminaliteten. De drev en massa fritidsgårdar och det kom fram ryktesvägen att gängkriminella befann sig på de här fritidsgårdarna även iklädda skyddsväst, och att folk som arbetade där också hade kopplingar till den här miljön. Väldigt märkliga saker. Och det slutade med att Botkyrkas tidigare starka kvinna Ebba Östlin tillsatte en utredning som kom fram till att jo, dessa rykten var sanna. Så hon och den tidigare ledningen fattade ju beslut om att stänga ABFs fritidsgårdar. Många sköna miljoner försvann ju därför ABF, och så får man inte göra. ABF tillhör sossefamiljen, de ska få göra vad de vill. Så att det blev ju en kamp där, och till sist så fick ju hon gå Östlin, och så har de en ny nu. Och nu försöker ABF att få den nya ledaren där, Emanuel Ksiaksiewicz, att få honom att ta bort den här regeln om att ABF inte skulle få några pengar, utan att de ska få pengarna igen. 9 miljoner. I hemlig inspelning kräver S-toppar i Botkyrka mjukare regler för bidrag. Vi vill göra det svårare för föreningar att lura kommunen, säger Emanuel. Ni får ursäkta oss vårt uttal, vad det nu kan vara. Något östeuropeiskt språk. Sikasjevic eller något sånt. Botkyrkas socialdemokratiska ledare i en intervju i en hemlig ljudinspelning låter det annorlunda. Under 30 minuter försöker den lokala partiledningen pressa fritidsnämndens ordförande att lätta på reglerna för bidrag, skriver Oshin i del 2 av den här exposén. Som sagt, det är en maffiaverksamhet, alltså. Det är oförblomerad maffiaverksamhet som pågår helt inför öppen ridå. Ja, och det intressantaste av allt detta, det är ju att du kommer ihåg att Hanif Bali hade ju gjort ett helt schema med vilka människor som låg med vilka och var gifta med vilka. Och det är ju höga toppar inom sossestyret i Region Stockholm och där, så att på något sätt så är det så att det finns inte tillräcklig vilja att reda upp i den här rötan. Utan här finns det så många kopplingar hit och dit. Så att sossarna vill bara att detta ska glömmas bort. Ingen ska prata om det längre. Nu pratar vi inte mer om det. Utan nu gör vi något annat. Nu skickar vi fram Shekarabi och säger att vi har också del i ansvaret för utvecklingen i Sverige som vi kommer till snart. Men det är så sossarna gör. Så fort det är någonting där de granskas. Och de kommer ju undan med extremt mycket, Maria. Men det här är en verklig varböld för dem. Och då försöker de att hitta på någonting som flyttar fokus. Men Gunnar Ström, han blev upprörd. Ja, han är upprörd. Ska du dra vad han skriver på Facebook? Dags att städa upp i ditt parti, Magdalena Andersson med vasalsjuka. Ja, okay. Vad är det egentligen som händer inom S i Botkyrka? Om det som kommer fram i Aftonbladet ikväll stämmer, är det inte alls som det påstås av S-ledningen i kommunen att man ska göra det svårare för föreningar att lura kommunen på ekonomiska bidrag? Tvärtom framstår det nu som att man bakom kulisserna försöker luckra upp de bidragsregler som skärptes när det avslöjades att gängkriminella infiltrerat ABFs fritidsgårdar. Om detta stämmer är det utomordentligt allvarligt. Jag och många med mig har varit hovsamma i kommentarerna om alla turer runt S i Botkyrka. Flera partier har drabbats av påtryckningar från kriminella genom åren. Men det får aldrig råda någon tvekan om att partier i sådana här fall gör allt vad som står i deras makt för att reda ut vad som hänt och fattar nödvändiga beslut för att städa upp. När det gäller S i Botkyrka och S-partiledningens hantering av denna härva uppstår hela tiden nya frågetecken. Magdalena Andersson måste nu kliva fram, tala klarspråk om vad som händer och en gång för alla städa upp i sitt eget parti. Det var ord och inga visor.
från en sån torr juristtyp som Strömmer så är det ju förintande kritik skulle jag säga. Men vad händer då? Jo, precis som du nämnde nyss så försöker man skapa lite dimridå och liksom knuffa uppmärksamheten i en annan riktning. Och ofta när det har varit bråk och stök och mycket negativt sådana saker så har vi noterat att de puttar fram Ardalan Shekarabi. Just därför att han har sin lilla fluga och han verkar ganska oförarglig. Och jämfört med andra sossar på Twitter så har han ju ett fullständigt galet försonligt tonfall, rimligt tonfall. Sen är ju innehållet helt bingbong i det han skriver, men han ägnar sig inte åt nätmobbning på det sättet som många andra sossar gör. Så det är ju helt medvetet tror jag att han är lite som en krockkudde för sossarna. Ja, de skickar fram honom dels av den anledningen som du nämnde, men också för att han är invandrare. Precis, ja, för han kan inte då kritiseras på samma sätt, räknar de i alla fall med. Exakt. Ska du berätta då vad han säger, Ingrid, i Expressen? Det är en av de intressanta grejerna med det här är att alltså, jag kan berätta att rubriken är Shekarabis självkritik i våldsvågen, vi bär också ansvar. Stockholm upplever just nu ett eskalerande våldsläge som justitieminister Gunnar Strömmer kallar exceptionellt allvarligt. Under måndagen samlar ministern resterande riksdagspartier. Jag tänkte jag skulle inte avbryta det, men nu gjorde du det själv. Den här Lisa Heimers, hon tror att resterande betyder resten av riksdagen. Resterande, det är de som står kvar på benen när liksom slagfältet när slaget är avgjort på fältet. Övriga riksdagspartier ska det ju vara då, och de andra riksdagspartierna i Farsta, hur som helst. Inför mötet kräver Socialdemokraterna ett perspektivskifte och att regeringen stärker kommunerna för att förhindra ytterligare nedskärningar inom skola och socialtjänst. Samtidigt idkar Ardalan Shekarabi självkritik. Vi bär också ansvar för att vi hamnat där vi är, och du ska få läsa upp mer specifikt vad han säger i den utgången, men jag vill bara säga att man kan tycka att det är fräckt och skamlöst att han liksom sådär glider över sossarnas ansvar lite grann. Att vi har ju också ett visst ansvar, inom parentes, satt i regeringsställning i 8 år, under de 8 åren då utvecklingen eskalerade som värst. Reinfeldt-regeringen är inte på något sätt oskyldig i detta, men det var ju mellan 2014 och 2022 när sossarna satt vid makten som det verkligen ballade ur totalt. Ja. Och detta liksom glider han över med viss lätthet att vi har visst ansvar. Men tycker inte du, Ingrid, att det är intressant att man är så ovan vid att han ens får frågan? Det borde ju vara en självklarhet för en reporter att ställa den frågan, har inte ni också ett visst ansvar? Men jag hajade faktiskt till över att han överhuvudtaget fick frågan. Hur vet vi att han fick frågan? Därför att åtminstone så är ju texten skriven så som fråga-svar. Kritikerna menar att det är tidigare socialdemokratiska regeringar som har försatt Sverige i den situation vi nu befinner oss i. Hur ser du på regeringens möjligheter att vända utvecklingen när bordet var dukat som det var? Och då säger han, vi måste vara självkritiska, hela samhället måste vara självkritiskt. Det är självklart, vi bär också ansvar för att vi hamnat där vi är, därför måste vi släppa all form av prestige, vara självkritiska och göra rätt nu. Nu är det ju så att vi vet ju att journalister inte alltid skriver sanningen. Det har vi precis haft ett alldeles tydligt exempel på. För jag tror nämligen, för jag kollade med fåglarna som sa ja, nu skick. De har fortfarande inte glömt, de har fortfarande inte lagt ner förhoppningen om en koalition med Moderaterna och Liberalerna. Och då skickar de fram Ardalan Shekarabi för att säga det här. Ja, nej, men vi får ju också ta på oss ett ansvar. Alltså för det första är det ju så lusfräckt som du sa. Det är under de senaste 8 åren som allting har fullständigt ballat ur. Och jag skrev till honom på Twitter. Du tycker att ni också
vissa har ett ansvar. Ni har det mesta ansvaret. Det är ju så det är. Ja. Så att man kan inte ta det här på allvar. Men det här handlar alltså enligt fåglarna om att Magda fortfarande hoppas på Johan och Uffe. Och så frågar jag dem, har de fått några indikationer på att regeringen skulle vilja byta ut SD mot S? Ja, tydligen så har det varit lite sånt där att det går inte så bra, alltså tiden funkar inte riktigt hos regeringspartierna och så. Och minst en sak som kom, så nappar sossarna och spinner iväg på det. Och det här nu är det framoffensiven här liksom. Vi kan också ta på oss en del av ansvaret, men nu går vi samman. Ja. Jag vill avsluta det här blocket med ett litet snabbt 20 sekunders klipp så att ni inte glömmer Stefan Löfven-regimen och sossarna och vad de har gjort. Ja. Som vi har skrattat åt den, men nu känner jag att skrattet fastnar i halsen på mig. Mm. Alltså, man skrattar ju därför att hans dans är ju så lökig. Han var väl i något barnprogram och skulle dansa. Liksom. Mm. Var inte Mamma Mu? Ja, något sånt där. Och sen är ju de två, Rasmus och Louise, som är ju också hysteriskt roliga i sina 80-tals gympakläder och så. Och texten då, att Stefan Löfven är killen som kan och liksom landet brinner, men han är så glad ändå. Ungefär så. Mm. Men det är ju sant. Det är det som gör att skrattet fastnar i halsen. Jag menar, vad gjorde hans regering överhuvudtaget? Han skickade fram Morgan Johansson och säger, nu knäcker vi gängen. Snart knäcker vi gängen. Vi ska knäcka gängen. De gjorde aldrig något. Okay. Och så höll man hela tiden på med det här med, ja, vi har gjort 80 straffskärpningar. Ja, fast de hjälpte ju inte. Det var ju inte, ni gjorde ju inte rätt straffskärpningar eftersom det bara eskalerade hela tiden. All bra satir bygger ju på att, alltså, satir blir bättre ju sannare den är. Och det här är verkligen sant. Ni får aldrig glömma, jag måste säga det här också, Maja. Glöm aldrig agendaintervjun var det väl, när Stefan Löfven faktiskt pressades om det här med gängkriminaliteten och i förorterna. Och han då säger, ja, vi har ju nog varit naiva, men hade det varit svenska som hade bott i de förorterna så hade det varit exakt samma sak. Glöm aldrig det. När han får frågor om gruppvåldtäkter i en partiledardebatt och börjar på Jimmy Åkesson om Lars och liknande. Men jag tror inte det är någon av er som har glömt de grejerna. Det är svårt att förtränga även om man skulle vilja göra det ibland. Ja, då går vi över på de demoniska krafterna i Sverige. De som rasar genom vårt land, inte minst i de här förorterna, de så kallade utsatta områdena. Invandrargetton är kanske ett bättre ord. Utom kontrollområdena. Utom kontrollområdena. Det var Ganman, va? Jo, och den svartpillrade. Ja, precis. Vi läste en artikel om honom idag på Substack. Och jag skrev till dig, han är verkligen svartpillrad. Och det betyder ju att man ser allt i svart. Man har fattat alla sanningar. Och nu är man, och då såg du så här, kan det vara så att du och jag vaknade ju tidigare när läget inte var så riktigt så galet och hemskt som det är nu? Så vi har liksom på något sätt vant oss. Vi har gått med, medan hans resa har varit mycket kortare och mycket då brantare. Från det att han mest var liksom så, jag lägger mig i debatten lite och är lite så fräck, men Ingrid Carlqvist är hon en hemsk människa, så har han liksom bara på ett par år gått liksom rakt in i verkligheten. Ja, jag tror det är tuffare för dem som vaknar upp med ett ryck nu. När helvetet, infernot, är ett fullbordat faktum. Ska du berätta, Ingrid, om det här demoniska?
Ja, vi ska börja med en artikel av vår vän Per Brinkemo. Han är ju en alldeles utmärkt journalist till skillnad från sådana som Lotta Wendel. Och han skriver krönikor i Bulletin. Och han skriver någonting väldigt intressant. Rubriken är Demografiska revolutioner genererar skenande våld. Och så berättar han om vad som hände på 50-talet i Latinamerika. Där folk där blev en helt okontrollerad urbaniseringsvåg. Alltså folk flyttade in till städerna och de var inte beredda, man hade inte den infrastruktur som behövdes och sådär. Och detta ledde till att de nu har, ja, alltså ända sedan dess har haft världens värsta mordstatistik. Och visst, nej, Sverige är inte i närheten av den latinamerikanska mordstatistiken. Men vi har också gått igenom, vilket vi snart ska visa er ännu en gång, en fullständig demografisk revolution. Och här handlar det inte bara egna landsmän som plötsligt har kommit in till städerna, utan här handlar det om människor som kommer från väsensskilda kulturer och inte alls tycker att åh, vilket fint och fredligt samhälle ni har skapat. Ni slår inte era barn, ni slår inte frigan. Åh, vad trevligt. Utan de tittar på oss som är inte kloka i huvudet. Och säger, här kan vi ta kommandot. För de är ju så mesiga de här, så de har vi inga problem med. Och ja, det är en intressant artikel. Vi behöver inte prata så mycket mer om det. Jag ville bara lägga grunden där att det finns forskning som visar vad som händer när man genomför stora demografiska revolutioner. Och i denna genre vill vi gärna visa er ett klipp med vår vän Koa Karl-Olof Arnstberg, professor i, vad heter det? Etnologi. Etnologi, just precis. Han är hos Mikael Willgott. Emeritus är han nu. Emeritus, ja, det vill säga att man är pensionerad. Han är hos Mikael Willgott och säger intressanta saker om just det här. För om man säger då människor som växer upp i en kultur där man tillämpar aga och när någon gör ett övertramp då får man en tillrättavisning, man får en fysisk tillrättavisning. Människor som växer upp på det sättet och som på det viset tränas att hitta gränserna eller veta var gränserna går och även kunna tillämpa samma straffmetoder mot andra barn och kompisar. De blir ju lojala mot kollektivet. Ja, för vad händer när människor som växer upp på det sättet möter vår kultur och barn, jag tänker nu i en skola exempelvis, så där man inte har fått tillämpa någon form av våld under hela sin uppväxt kanske, och inte heller har blivit utsatt för det. Vi ser ju det i så kallade invandrartäta förorter, vad man nu vill kalla dem idag, men där svenskarna ofta är en minoritet, hur svennarna betraktas som mesar och underställda invandrarkillar som kommer från betydligt hårdare kulturer. Alltså det, här finns ju samtidigt som svenskarna är oerhört ängsliga för att rasism och närmast besatta av tanken att alla människor är likadana, så är det ju många av de invandrade grupperna från Afrika och Mellanöstern som inte har alls något bekymmer med att se svenskar som mindre attraktiva och mesiga varelser. Mm. Alltså en rasism åt det hållet. Men kan det vara så då att det här som ändå, om vi kom fram till att evolutionärt så är våld någonting som tillämpas även i nära relationer. Evolutionärt sett så är de starkare än oss. Ja, så att det här som vi har valt och som vi gillar och tror på, att när de här kulturerna möts så, ja, då, vad händer rent praktiskt? Ja, alltså det finns ju beräkningar om muslimer som föder fler barn än svenskar eller engelsmän eller fransmän. Kan man koppla det till det här? Ja, det är klart att man kan lägga ut prognoser för vad som händer så småningom, medan 2040 eller 2050 så har vi kanske 20% muslimer i aktiva åldrar i Sverige,
medan svenskarna är ett åldrat och ganska orkeslöst folket. Är det som de här råttorna som du beskrev? Ja, till exempel, alltså, föder vi inga barn så dör vi ut. Nej, för att... allt sånt här, det är egentligen hårddata. Demografi är hårddata. Mm. Det är inte fluffiga önskemål om att det ska gå hit eller dit, utan man drar ut linjerna helt enkelt och säger att om ingenting ändras drastiskt så hamnar vi här. Mm. Och det gäller också om ingenting ändras drastiskt. Som 100 år har vi krupit intelligensmässigt under 90-gränsen, den som är ses som en grundförutsättning för demokratiska samhällen. Alltså, mm. Det är fantastiskt viktiga perspektiv som förs i udda grupper, men som borde föras i centrala sammanhang i ett samhälle som Sverige. Vi måste börja diskutera riktiga, viktiga frågor. Mm. Och allt sånt där demokratiskt är det ju förbud på, som så mycket annat. Vi lever i ett samhälle där de viktiga samhällsfrågorna inte får diskuteras. Mm. Det tror fan att det går åt helvete. Det här är så intressant. Hela detta programmet handlar om evolutionspsykologi. Vad händer med oss människor i olika evolutionära situationer? Och det här de nämner om råttorna, det har de också pratat om tidigare i programmet, att det gjordes ett försök med råttor där de fick... De fick hur mycket mat som helst. Man behöver aldrig bråka eller slåss om maten. Och de trodde att nu kommer de med de världens lyckligaste råttor. Ja, de blir så loja så de orkar inte ens skaffa barn. Alltså det, så att det är... Och men det såg också Ingrid. Det är inte så att jag... Nej, förlåt. Den här studien, jag har hört och läst och sett om den på YouTube tidigare. Olika människor har pratat om den, Jordan Peterson och vilka nu kan vara. Liksom, att, var det inte så också att de efterhand började ägna sig åt olika självdestruktiva beteenden och började, alltså de blev deprimerade så att säga och självdestruktiva, heter det, självskadebeteenden. Ja, precis så var det. Och jag tror att vi är precis som råttorna i det fallet. Och det är inte, alltså kul att säga flera gånger, det är inte det att jag förespråkar våld. Men problemet är ju, vi har alltså tagit bort allt våld i vårt samhälle. Mm. Och som sagt, det är väl ingen som önskar sig tillbaka till föräldrar som ger sina barn hurringar eller smisk på stjärten eller lärare som slår linjaler över deras fingrar. Nej, men det enda sättet att kunna ha ett sånt samhälle helt utan våld, det är att det bara är likadana människor som bor i det samhället. För det som händer när människor från en betydligt våldsammare kultur eller från flera olika kulturer kommer hit, de blir slagna hemma, de ser sin mamma och stryk, och ja, det finns svenskar som slår sina kvinnor också, inte det jag menar, men där är liksom öppet, där är det en självklarhet för de barnen. Det är ingen i den svenska kulturen. Förlåt Ingrid, och folk hatar när vi pratar i munnen på varandra, men jag måste skjuta in det, att det är så töntigt det här att man, ja men det finns ju svenska män som slår kvinnor också, ja men det är ju ingenting som uppmuntras i vår kultur, tvärtom är du paria om du är en man som slår kvinnor eller barn, eller en person som slår barn och så vidare, men, och det är det folk vägrar fatta med det här med hederskultur. Vi hade en bekant en gång i tiden som jobbade med det här med hederskultur som sa att det folk inte fattar, det är att alltså, relationsvåld, det är en mot en. Det är en kvinna mot en kvinna, en man mot en kvinna eller en kvinna mot en man. Det blir rätt annorlunda. Men så relationsvåld, partnervåld, det är en mot en, men hedersvåld är 100 mot 1. Därför att det är inte bara sanktionerat, utan det uppmuntras i de här kulturerna. Det är livsnödvändigt för att upprätthålla släktens heder och det. Så är det livsnödvändigt, och det är därför kvinnor som själva har rökat väldigt illa ut blir de som blir... För dem är det viktigare än något annat att upprätthålla den här kulturen. Och när vi då har konstaterat att det är så här det är, alltså vi vet att det är fullständigt kaos i de här förorterna,
utom kontrollområdena. Vi vet att det smyger sig in nu i fler och fler städer. Lilla Eskilstuna är den typ den skjutgladaste staden i Sverige. Det finns snart inga områden längre att gömma sig. Och då är frågan, vad gör vi åt detta? Låt oss titta på vad förkunnaren och författaren KG Larsson säger. Han har skrivit flera böcker. Och han säger så, han skrivit böcker om gängkriminella. Han har träffat gängkriminella och intervjuat dem. Och han säger då att han är inte förvånad över det ökade gatuvåldet. Det är såna krafter i det här att ingen myndighet kan hantera det, säger han till Världen idag. Han har varit verksam som präst och pastor i mer än 50 år. Och han har kommit ut med 2 böcker om sina möten med gängkriminella. Och han är då inte som sagt ett dugg överraskad. Han tror inte heller att den här krisen kan lösas med fler poliser, fler fängelser eller hårdare straff. Det är sådana krafter i det här att ingen myndighet kan hantera det längre. Och vad är det då han menar? Kommer han fram till vad tycker vi ska göra? Ja, det gör han faktiskt. Ja, alltså det är kul. Det här är en lite kuslig artikel, men tyvärr, det måste sägas, enligt KG Larsson stod myndigheterna en förändring för 10 år sedan då utvecklingen började gå från lokala eller regionala problem med kriminalitet till globala nätverk styrda av några få personer som befinner sig i andra länder som man inte kommer åt. Nätverken rekryterar ofta pojkar i 10-13-årsåldern som inte kan straffas. Unga killar har berättat för KG Larsson att de fylldes av en kraft som de aldrig varit i närheten av när de sköt någon för första gången. De har också berättat att de hörde röster inom sig som tvingade dem att gå ut och skjuta ner någon de inte ens kände. Och de här människorna ska kunna räddas, måste den demoniska kraft de behärskas av, brytas av den heliga andes kraft. Och då ska jag bara nu förekomma alla sådana här artistpaniker med att säga att ni behöver inte tro bokstavligt på det här om ni nu föredrar det, och vi smetar inte vår tro på någon eller tvingar någon eller så. Men vi kan nog alla vara överens om att det finns en om ni hellre vill kalla det negativ energi. Så att det finns en smittoeffekt av att om man dras in i, ni vet när man är deprimerad, det vet ni nästan alla hur det känns liksom. Det blir gärna en nedåtgående spiral där liksom ens mående liksom blir sämre, alltså förstärker sig självt hela tiden av olika saker. Därför att du mår redan dåligt, så då är du mottaglig för kritik, självkritik. Du har en förmåga att bara se det som är negativt och bara ta in det som är negativt och så vidare. Va? Så att även ni som inte är med på den här Jesusbåten kan ju säkert hålla med om att i de här utom kontrollområdena så är det energier liksom, alltså det är sådana negativa spiraler som pågår. Jag får bara säga en grej till. Ja. Och det är så, som jag har sagt tidigare, det är därför jag blir så trött när de pratar om fritidsgårdar och socialarbetare och så vidare och så vidare. Därför att det finns ingenting som civilsamhället egentligen kan göra som konkurrerar med det här att tjäna snabba pengar, köpa snygga bilar, klockor, brudar, alltså den typen av frestelser. Hur ska vi erbjuda, ja men vi pratade ju om det i senaste podden som Therese Verdun skrev. Ska vi konkurrera med att nej, men du kan få ett jobb inom hemtjänsten och torka gamla gummor i gumpen? Nej, får jag lov att säga någonting nu då? När du nu har försökt att blidka ateisterna, så kommer jag nu här och säger att
Fast det räcker inte att ni bara förstår att det finns ondska och dåliga energier. För om vi ska bryta detta så finns det bara en lösning. Och det är att få Gud att engagera sig för vår sak. Att de här människorna i dessa områden faktiskt konverterar till kristendom. Att de får lära sig att de nu drivs av djävulen. Men att om de förstår att Gud älskar dig. Han älskar alla människor som bara säger kom till mig Gud, kom och skydda mig, kom och älska mig. Ja, men då gör han det. Det är det enda. Sen kan vi prata återvandring och allting, vilket kommer att ta förfärligt lång tid eftersom politikerna inte ens begriper nu hur. Alltså de har börjat prata om återvändning, men då pratar vi kanske om något tusental varje år. De förstår ju inte alls hur akut och enormt detta problem är. Så jag skulle säga så här, det bästa som kunde hända, det är om kyrkor, Svenska kyrkan kan vi kanske inte räkna med, men de borde göra det, frikyrkorna ger sig ut i de här områdena, pratar med de här grabbarna, erbjuder dem Jesus och vår Gud som faktiskt kan ganska snabbt förändra den här situationen. Vi behöver en väckelse och en missionsverksamhet över hela Sverige. En intressant sak i sammanhanget är ju att många av dem som faktiskt har hoppat av har fångats upp av väckelse eller vad vi nu ska kalla det. Alltså, vi har ju Sebbe Staxet och vi har den här killen Kenny från Malmö som vi har visat klipp med som i sin tur inspirerades av Sebbe och hoppa av ur den här sammanhanget. Så faktum är att vi har ju redan sett exempel på och det är ju väldigt kraftfullt det här med och det är ingen tillfällighet att hårdföra islamister ägnar sig åt att rekrytera i fängelser, Ingrid. Nej. Det borde nog kristna också göra lite mer kanske. Försöka rekrytera bland de här vilsna själarna, om man säger så. Ja, och han säger ju den här KG Larsson att laglösheten tilltar och kyrkorna i Sverige talar alldeles för lite om radikal omvändelse och befrielse. Samtidigt försöker våra politiker så otroligt medvetet avkristna Sverige på alla sätt. Som präst får jag inte uttala välsignelsen över barnen eller tala om Jesus. Det är djupt bekymmersamt idag. Jag vet inte vad han menar att han inte får göra det på fängelserna eller? Det är ju inte klokt. Skulle han inte få lov att välsigna människor? Skulle det vara... Det låter väldigt märkligt. Verkligen viktigt. Alltså, även ni som inte riktigt... Alltså, jag tror egentligen inte att svenska är, alltså att många svenskar är sådär hardcore-ateister som man ibland kan få uppfattningen om. Det är massor med svenskar som uppger att jo, någonting tror de på. Det är fullt på alla new age-mässor. Folk söker någonting. Men de har fått för sig att Gud och Jesus är passé. Det är ju löjligt. Nej, det är det inte, för det är sanningen. Och det är därför det är den som gör folk så mycket bättre människor, gladare och lyckligare och mer liksom positiva inför framtiden. Mindre självmordsbenägna. Du fick det sagt det också. Vad heter det? Loa Ahmed, vår vän, brukar kalla dig för Imam Ingrid, men vi kanske kallar dig Präst Ingrid. Ja, eller Pastor Ingrid. Pastor Ingrid, ja precis. Förkunnar Ingrid. Du, så här på sluttampen så vill du bara redovisa lite siffror angående uppehållstillstånd i Sverige. De sossarna och andra försöker ju gärna, de vill gärna blanda bort korten, påstå att ja, men vi införde hårdare tag 2015 och vi stängde gränsen i princip. Men, och sen drar de gärna fram då siffror på antal asylsökande och liknande villospår. Men det är ju inte så man ska titta, utan det man ska titta på är antalet uppehållstillstånd i Sverige. Precis, och då ska vi titta, först har vi en bild här som visar från 2000 till 2013.
13 och det är uppdelat på män och kvinnor och ni ser ju att det är, ligger ju där ungefär 100 000 per år och jag har räknat samman det och under dessa 13 år kom det män kom det 615 876. Kvinnorna kom i 571 575. Totalt kom det kvinnor och män till Sverige på 13 år 1 187 451. Alltså i princip 1,2 miljoner. Jaha, men sent gick det väl ner? Eller så inte sossarna som du sa här 2015, de stängde gränsen och då gick det ner? Eller? Inte riktigt, utan Kent Ekeroth, han har ju kämpat länge med det här. Han skriver i Samnytt, sossarna försöker sig på historierevision, att sossarna är skamlösa är kanske ingen nyhet, men när de omedelbart efter valet började beskylla den nya regeringen för att bryta vallöften eller agera för långsamt, blir det till med deras skamlöshet så uppenbart att det är tveksamt om deras propaganda fungerar. Och han skriver vidare, sedan 1982 när massinvandringen verkligen satte fart har Socialdemokraterna styrt Sverige i alla år förutom 11. Senast kom de från ett maktinnehav på 8 år. Den nya MSDKDL-regeringen har suttit 8 månader. Under de senaste 8 åren släppte sossarna i runda slängar in omkring 1 miljon som fick uppehållstillstånd. Vi glömmer inte Löfvens "vi bygger inga murar" tal. Läs det igen. 1 miljon uppehållstillstånd. Och så redovisar han då siffrorna år för år här 2014 till 2022. Och man kan ju konstatera att det har väl gått ner något lite. 2020 var ju ett pandemiår då ingen fick resa, så det var ju inte det minsta konstigt att minska det där. Och detsamma gäller 2021. Och sen så har vi då 2022, och det är det 142 179 och det är väldigt många, men 94 613 är det då som inte är ukrainare av dem. Och ukrainarna är ju här på det här massflyktsdirektivet, så de är ju inte asylsökande. Nej. Och det är inte meningen att de ska stanna för tid och evighet eller få några permanenta uppehållstillstånd. Nu skulle jag hellre ta emot sådana än de som brukar komma. Men då är det det. Om man räknar ihop de här siffrorna, precis som man säger, så är det alltså drygt 1 miljon. 1 046 618 på 8 år! Och det gör totalt sedan millennieskiftet drygt 2,2 miljoner människor. Och inte någon gång har man sagt så här eller gjort någonting. Oj, ska vi ha in så många? Då måste vi ha fler poliser, då måste vi ha fler lärare, då måste vi ha fler skolor, då måste vi ha fler fängelser, då måste vi ha fler... Ingenting sånt. Fattar ni? 2,2 miljoner människor sedan millennieskiftet. Det är fullständigt sinnessjukt. Är det konstigt att det är kaos i det här landet? Nej, och det, då heter det ju alltid att det är ju så viktigt att de här människorna kan jobba i offentlig sektor och så vidare. Och de som argumenterar på det sättet tar ju aldrig hänsyn till att även de behöver ju nyttja den offentliga sektorn. Så det är klart att om befolkningen bara av den anledningen växer med 2,2 miljoner så kommer ju de att konsumera mer välfärd och mer av... Och dessutom är det så att vad det gäller människor från Afrika och Mellanöstern så är de extremt mycket mer vårdkrävande och insatskrävande av olika saker. Och liksom expanderar offentliga sektorn bara av den anledningen. Så att de håller på med mycket sånt falsk matematik. Men här har ni det svart på vitt. Så här ser det ut. Så när vi pratar om... Du och jag brukar prata om 2 miljoner sedan 2000, men det är till och med lite mer än så. Så att... Ja, det är 200 000 mer än så. Alltså, och det är det som svenska journalister borde ägna all sin vakna tid åt. Magdalena Andersson, varför släppte ni in 1 miljon utan att bygga ut samhället överhuvudtaget? Och Fredrik Reinfeldt,
Nu får du sluta tänka på fotboll. Varför gjorde du så här? Vad hade du tänkt skulle hända? Förstår du att du har en stor del av ansvaret för den fruktansvärt våldsamma situation vi befinner oss i? Det skulle de göra, men det gör de inte. Det är mycket viktigare att kalla mig nazist. Jag tror jag har skiter i det för att jag misstänker att han är psykopat. Så att, jag tror inte han har samvete i dem. Det är Jag tänker att han inte skulle tycka det var jätteroligt att bli uthängd som den som är ansvarig för våldsvågen. Nej, det hade ju nog skadat hans narcissistiska ego i och för sig, men liksom att det skulle, det hade ju blivit mer då att jag blev ansatt av troll och av hemska människor, nazister som anklagar mig för det ena och det andra, men att någonsin skulle gå och få honom att verkligen rannsaka sig själv, det tror jag inte på. Alltså makten hos mainstreammedierna är fortfarande stor. Om Aftonbladet, Expressen, DN, Svenska Dagbladet och flera andra gaddar ihop sig och verkligen jagar alla politiker som har haft ansvar sedan millennieskiftet, då hade vi haft en helt annan situation. Ja, det känns inte sannolikt i dagsläget, men som sagt, det svensk mentalitet är sån här fiskstimsmentalitet, och när stimmet vänder så vänder, då är det plötsligt total, vad heter det, 180 grader eller 360 grader, jag blir aldrig 180 grader spänning, låt man säga. Nu är det hög tid att knyta ihop vår måndagssäck, Ingrid, och är det så att man gillar det man ser och hör idag, vad gör man lämpligen då? Jo, då tummar man upp programmet, man skriver kommentar om man nu är på YouTube eller Rumble eller Swebtube, och så delar man ju programmet i sina sociala medier och visar det för sina vänner och bekanta. Och om man dessutom har en liten slant över så får man ju hemskt gärna skicka den till oss. På ingridomaria.se finns det swishnummer, bankgironummer, donorboxen och medialink-knappen. Ta hand om er allihopa, hoppas ni får en fin vecka. Ja, fram tills vi hörs och ses igen hoppas vi på torsdag. Gud välsigne. Gud välsigne.